Men hallå där, vi ska ha lite surhetsreglerande medel först. Innan vi har i modifierad stärkelse. Får jag hälla i emulgeringsmedel? Upp, upp, upp. Bara några droppar. Vi ska ha i E202, kaliumsorbat också. Och aspartam. Mormor, blir det här verkligen cupcakes? Ja, de blir precis lika fina som de fabriksbakade. Vill du undvika tillsatser istället? Då kommer du gilla vår nya märkning. Titta efter R-märket på Citygross.